Jättevälkomna, mitt namn är Carl-Gustaf Serin och välkommen till program Sverige Live, Vision Sverige. En kristen tv-kanal som har funnits några år i Sverige och som vi är så tacksamma för. Jag är programledare här ikväll och ser verkligen fram emot den här kvällen. Vi kommer att vara tillsammans som jag sa i 2 timmar. Vi har gäster här. Den första stunden kommer vi gästas av 2 fantastiska människor som jag har förmånen att känna i nästan 30 år. Christian och Katarina Åkerhielm. Du ska få höra deras story, du ska få vara med vad som hände i deras liv när de kom till Ryssland. Du kommer vara med om att komma till Kazakstan. Vi kommer resa med dig över världen här ikväll. Den sista timmen kommer vi gästas av en ny gestalt i Sveriges kristenhet som kommer de sista åren, Sebastian Staxet. Fantastisk story som du kommer få höra mer om och vad han har på sitt hjärta när det gäller Sverige. Vi älskar ju alla Sverige, eller hur? Och är du med från något annat land i Skandinavien, jättevälkomna. Hoppas jag känner dig hemma här ikväll. Du kanske har bönämnen som du går och bär på. Och vi vill gärna be för dig också under kvällen. Och du kan skicka in dem via Facebook Live, så kan du bara klicka in där. Och du kan skriva, kommentera vad du upplever när det gäller programmet. Du kan också smsa på 72721 och skriva in dina bönämnen. Jag tror det kommer bli en fantastisk kväll och jag är övertygad om att Gud kommer röra vid dig. Uppmuntra dig, vem du är. Du kanske har det jobbigt, du kanske har det svårt. Men Gud är alltid på din sida. Och som sagt, det här är mitt första program som programledare i den här serien. Jag är jätteglad för det här. Hoppas du är lika glad. Och nu ska vi få lyssna till lite musik. En favorit som jag faktiskt har, som jag tycker väldigt mycket om. Det är Per Sørtorp, en fantastisk, härlig sångare från Norge. Vi lyssnar till Per. Fantastisk sång. Glory, glory. Per Sørtorp och hans vänner från Norge. Vi är så glada att du är här och det är fantastiskt att få vara här och dela också lite Herrens ord till dig här i början av det här programmet. Som jag sa, vi kommer ha fantastiska gäster här idag. Du kommer njuta varenda sekund. Så håll dig kvar de närmaste 2 timmarna. Vi väntar stora ting och hör om stora ting. Och du kommer möta människor här ikväll som för mig är stora hjältar faktiskt. Christian, Katarina och Sebastian Staxet som kommer lite senare i programmet här är hjältar i Guds rike och du kommer njuta av deras vittnesbörd. Men innan det så vill jag bara dela Herrens ord med dig, för att det är någonting som bär de här människorna du kommer att höra och det är deras frimodighet. Bibeln säger så här i Hebreerbrevet 10:35, att kasta inte bort din frimodighet, den har med sig stor lön. Frimodighet är något jätteviktigt i det kristna livet. Och jag tror att när man läser Bibeln, när man läser kristendomen, när den har varit som bäst, när den har haft sin starkaste framgång, så har det känt sig av väldigt, väldigt frimodiga människor. Vanliga människor, inte speciellt utbildade, kanske inte alltid de mest smartaste människorna i världen, men stark frimodighet har kännetecknat. Jag bara tänker på när vi läser Bibeln som Daniel som vågade stå upp för sin tro. Jag tänker på David som stod upp mot Goliat. Jag tänker på Gideon som vågade fast han trodde att han var liten. Han trodde att han var ingenting. Men Gud, han hade en plan för Gideons liv. Och det är just de här sakerna som jag tror Bibeln vill tala till om här ikväll. Kasta inte bort din frimodighet. Tänk på Elia som var på berget Karmel och bad en bön så att eld föll över hela landet. Men på några sekunder, bara om det var lite medlande från drottning Isabel, så sa att imorgon så ska du dö, så tappade han sin frimodighet. Han blev av med den. Han vågade inte längre stå upp för den andra vågade stå upp. Och kanske är du här idag. Du var frimodig en gång, du brann en gång, men du tappade det Gud gav dig. Men ikväll så säger Gud till dig, plocka upp din frimodighet, bli frimodig igen, bli en stark kristen. Inte en perfekt kristen, inte en person som är stark i sig själv, men som är stark i Gud och i hans väldiga kraft. Och när du läser om Elia, han lades under ginsbusken och faktiskt önskade sig döden. Är du inte glad att Gud inte alltid hör våra dumma böner ibland när vi ber dem här, ge upp bönerna, det går inte längre, jag orkar inte längre. Men Gud, han hörde inte den bönen utan han skickade en ängel istället. Han lades under ginsbusken och faktiskt önskade sig döden. Det finns människor idag som bränner ut sig, man går in i väggen och man upplever olika saker. På den tiden gick man inte in i väggen, man gick in i busken. Men i den där busken så kom Gud, i den där svåra situationen så kom Gud med sin styrka och sin kraft.
och reste upp honom igen. Och han började på nytt igen att vara frimodig. Han fick vara med sin nästa generation, fick vara med dem att föra Guds ord vidare. Han fick en ung människa som också drabbades av frimodighet. För jag tror att det var frimodigt, den smittar. När du är frimodig så blir andra frimodiga. Och det är det du kommer möta här ikväll när du hör vittnesbörden. Det är frimodiga människor som har vigit sina liv till att tjäna dig. Elisa blev frim. Han bad till och med om en dubbel ande av den ande som fanns över Elia. Och Gud gav honom faktiskt dubbel av allting. Han hade ju egentligen bara, inte kanske exakt dubbla miraklerna. Men han fick faktiskt dubbla miraklet efter han dog. För en död man lades på hans kropp och blev liv igen. Då har man en stark smörj som man uppväcker de döda när man själv är död. Men det var det som hände. Hans frimodighet smittade. Och det gick vidare sen in i nästa generation. Tänk på den lilla flickan som hörde Elisa predikade. Hon blev bortförd till Syrien som flykting. Långt bort i ett främmande land. Hon inte visste hon skulle komma hem. Men där blev hon tjänsteflicka i Namans hus. När Namans drabbades av spetälska, då ställde sig den lilla flickan upp frimodigt. Och så sa hon, jag vet en man. Jag vet en Gud som gör under. Kanske du ska gå dit. Och han gick dit, doppade sig i Jordanfloden 7 gånger. Och kom hem helbrägdagjord. Det är den Guden vi ska tala om ikväll. Och förära honom, glädjas med honom. Han kan ge dig frimod. Så kasta inte bort din frimodighet. Då får vi lite sång och sen ska du välkomna med Katarina och Christian. Fantastisk. Michael W. Smith, jag älskar den här sången, lovsången. Då är det min stora, stora glädje att få hälsa Christian och Katarina och igen. Välkomna till Sweden Live. Tack, väldigt roligt att vara här. Väldigt kul att ha er här. Väldigt skoj. Fantastiskt. Det här är faktiskt, man ska ju ha hjältar i livet och ni är faktiskt en av mina hjältar. Och så tack som har fått lära känna er i nästan 30 år. Mm. Så jag ville att den första gästen vi skulle ha skulle vara ni. För att vi verkligen beundrar er. Och dels vänskap naturligtvis som vi har fått genom åren. Men också se det fantastiska arbete ni har gjort i alla dessa år. Över 30 år nu som jag har gjort. Är det Christian, 30 år? Ja, det är 30 år. Får jag fråga en sån här fråga, hur gammal är du? Jag fyller 57 snart. Om det är ingen någon vecka tror jag. Något sånt va? Ja. Så jag känner mig som 47 och ser ut som... Och springer 90, som 10. Men det är jättevälkomna. Katarina, också kul att du kunde komma med här. Ni har ju en fantastisk story. Christian, jag har en bild här som jag ska vilja visa. Här. Och vi får upp den här bilden på ditt föräldrahem. Det är ju inte vilket, det är ju ingen koja liksom. Där har du det. Där föddes du, eller? Nej, det gjorde jag inte. Jag föddes faktiskt här i Stockholm då. För mina föräldrar studerade. Ja. Men sen när jag var 6 år så flyttade vi till den här gården. Då bodde inte vi i den här huvudbyggnaden som vi ser på bilden här. Utan det bodde min farmor och farfar. Däremot åt jag middag varje dag med dem. Så att jag hade ju väldigt nära relation till mina farföräldrar. Så att vi var där mycket då. Du heter ju Åkerhjelm. Ja. Och det är ju ett känt namn i Sverige. Visst, fanns det en domprost här i Stockholm? Som jag ska säga, du tänker på Hans Åkerhjelm. Hans Åkerhjelm, ja. Hovpredikant, ja. Precis, så att han fanns ju vid hovet då. Och tills, ja, för, ja, några, jag kommer inte ihåg, under 70-talet och in på 80-talet tror jag. Uh-huh. Sen går vi tillbaka 100 år, då har vi ju Gustav, va? Uh-huh. Som... Och statsminister, va? Statsminister, han ligger ju begraven i Klara kyrka där. Så att, okay. Ja. Men sen om man går tillbaka då till 1700-talet och slutet av 1600-talet så är det ju, det är då min familj blir adlad faktiskt i 2 generationer. Samuel den äldre och Samuel den yngre. Alltså de var ju framstående politiker båda två. Så du är egentligen greve, eller hur? Nej, baron. Baron, ja, är det? Det finns en gradskillnad där. Okej. Okay. Och då är alltså, greve är högre än baron då, om man vill påpeka sånt. Men jag ska säga att ett sånt där, adel handlar idag mer om tradition och familjesammanhållning. Ska jag säga, går man tillbaka i Sveriges historia, då fanns det ju politisk makt kopplat till det här också. Ja. Och så är det inte idag. Så det. Men du Christian, när jag tittar på det här, 35 rum och stora gods och jaktmarker. Men varför sitter du inte i det huset idag? Ja, jag ska säga, jag har vuxit upp där och hade jättemycket roligt. Som liten pojk så stack jag ut och fiskade själv. Jag kunde sitta liksom hela dagen ute i en båt fast jag var 10-12 år. Va? Mm.
Vi börjar jaga väldigt tidigt. Tycker ju väldigt mycket av det här friluftslivet. Ja, det är väldigt skoj då. Så att, jag har mycket, många roliga som både fiske och jaktminnen. Och sen har jag arbetat på gård. Som liten pojk så arbetade jag ute på åkrarna. Ja. Plocka sten för 4 kronor i timmen. Så det var, bra betalt. Och det var kanske 7-8 år och körde omkring med en minitraktor där. Och sen har jag vuxit upp där och arbetat en del i skogen. Vi har en stor fiskodling där. Mm. Den finns kvar, men vi bodde ju där då. Ja. Och, så att det är väldigt många roliga saker som jag trivs väldigt bra med. Men sen så kom ju den här punkten. Jag skulle åka till USA som utbytesstudent. Mm. Och strax innan det så började jag verkligen fundera över livet. Och en god vän till mig blev frälst. Och jag ska säga, det satte liksom pekfingret mer tydligt, ja, på vad det här handlade om då. Så under en period om 2-3 månader kan man säga, tänkte jag mycket på det här och blev faktiskt frälst på vägen över till USA i ett flygplan någonstans över Atlanten. Jag mötte du Jesus. Ja. Och det var ju begynnelsen på liksom en helt annan livsbana då. Ja. Och i och med att det hände när jag satt i ett flygplan så undrar ju alla hemma som hörde rykten om det här, vad har hänt med Christian? För jag var ju, ska jag säga, den sista kandidaten på min skola som man kunde tänka sig skulle vara... Du levde ganska tufft liv då? Ja, jag gjorde det. Och det var några klasskompisar, de kom ju tidigare till skolan. Alltså de gick tidigt, innan skolan satte igång så bad de en halvtimme för mig varje morgon. Mm. Och det tror jag har ju ingen svår på varför, men jag tror att Gud bara la en börda på dem. Visst hade din farmor var troende också, va? Ja, ska jag säga, det var ju... Och hon lärde mig att be Fader vår då. Mm. Och det, ska jag säga, det gjorde jag ju... Ska säga, under min uppväxt varje kväll. Alltså, oavsett om jag var i nyktert eller onyktert tillstånd kan jag säga. Men sen hände någonting. Någonting. Du skulle gå bibelskola. Eller, ja. Vad hände? Hur kom du på det? Ja, det kommer några år senare. Ska jag säga. Som kristen och var med församlingsgemenskap. Så började den här hungern växa ännu mer efter att lära känna Guds ord. Och lära känna Jesus mer personligen. Och jag hade några vänner som hade gått på bibelskola. Och... till slut så bestämde jag att jag måste ju gå bibelskola. Jag var så pass hungrig efter det. Så att jag sökte in på Livets Ords bibelcenter. Visste inte så jättemycket om det egentligen. Jag hade någon kompis som hade gått där och varit uppe en gång tror jag på besök då. Men bestämde mig för att gå på detta då. Vad hände då? Ja, det som hände var... Det var en lite speciell situation. Jag var in på mitt rum då, och i den här gården vi såg här. Så min pappa kom in och ville prata om någonting. Och så såg han att det låg ifyllda ansökningshandlingar. Och man kan säga, han har ju inte varit speciellt positivt inställd till min tro tidigare. Han hade ju generellt en väldigt negativ inställning till speciellt frikyrklighet. Och hade varit kopplat till kanske någon upplevelse och sen också tror jag väldigt mycket idéer. Va? Mm. Som jag inte kände igen själv. Då. Och sen när han då såg detta. Och han hade precis lyckats köpa ut alla andra delägare ur gården. Och det var ju jag den enda sonen. Du skulle ta över gården. Ja, precis. Så nu börjar grejerna lägga sig till rätta. Ja. Och så kommer det här då. Så det, jag förstår honom att det här var ju en jätte... Han blev helt förtvivlad. Jättechock, va? Och vad sa han till det? Ja, han sa ju så här, Christian, så det här var ju tydligen mer allvarligt än jag har förstått. Och då sa jag, ja, det är allvarligt. Okej, men då får du nog ta och fundera en del över detta. Alltså, om du kör det här Jesusspåret och bibelskola... Då kan du ju glömma gården här. Du är naturligtvis en del av familjen, men du kan glömma gården då. Då är min fråga så här. Hur lång tid tog det för dig att fatta beslutet att gå bibelskolan och säga nej till gården? Alltså, han sa ju så här. Så ta nu god tid på dig. Fundera över det. Och sen så berättade han ju också för mig vad rätt beslut var. Det var nämligen att du skulle gå en skogsutbildning så du kan ta över det här stället då. Ja. Och så lämnade han rummet och så satt jag där i sängen och så tänkte jag, det här känner jag inte alls för. Va? Alltså, jag har ingenting mot dylt och så gården, men jag hade en hunger och något jag ville få tag på. Så där sa jag bara till Jesus, jag vill gå på den här bibelskolan. Ja. Och när jag sa det så fylldes hela mitt inre med Guds frid. Va? Ja. Och då visste jag ju att ja, men det ska jag göra det här. Och det var klart, det var väl ingenting som blev jubel och klang i huset hemma där och när jag gjorde det. Men här inne var det jubel och klang och det sköt mig in i den bana som jag skulle... Då började ett äventyr, eller hur? Absolut. Och där började en ny bana för dig. Ja. Sen träffade vi ska höra lite mer sen här vad som hände, för det var ju ett fantastiskt äventyr. Ja, oh ja. Du hamnade inte på Dylta, fiskarna finns kvar i sjön där och du, du blev en människofiskare. Ja. Och du hamnade lite senare i Sibirien och Kazakstan, olika platser. Vi ska föra mer om det alldeles strax. Men det här är ju väldigt spännande, hur?
Låt oss bara först köra ett litet vittnesbörd här så ska vi få se vad som händer. Romarbrevet 1:16 säger att jag skäms inte för evangelium, för det är en Guds kraft till frälsning för var och en som tror, först för juden och sen för greken. Jag vill dela med mig snabbt en vittnesbörd från mitt egna liv. Jag själv föddes i kyrkan, jag växte upp i kyrkan, mina föräldrar var kristna, alla hela min släkt var kristen. Det fanns profetiska ord över mig över att jag skulle dela evangelium över hela världen. Men det var ett problem. Jag skämdes mycket för den Jesus som bodde in i mitt hjärta, som fanns i mitt liv. Jag skämdes totalt. Mina vänner visste inte vem jag var. De visste inte hur jag levde, vad jag trodde på. Och jag brukar läsa de här, just den här versen, att jag skäms inte för evangelium. Jag brukar läsa den versen och jag märkte, wow, det här är ett problem. Hur ska jag bli fri från det här? Okej, svaret vid det här finns i att du helt överlåter dig till honom 100% en gång för alla. Det innebär det att du sätter dig ner i ditt egna rum och du säger, Gud, jag ger allting till dig, all min rädsla, oavsett vad folk tänker om mig, vad de tror om mig, jag ger mitt liv till dig. Här, när du gör det i tro, så kommer nåden att komma in i ditt liv, att stiga ut och vara frimodig över vad du bär, över den Kristus som finns i dig, i ditt hjärta. Okej, så jag vill uppmuntra dig att dela med dig Jesus till en person varje dag för resten av ditt liv. Oavsett vad din kallelse är, oavsett om du är pastor, är du businessman, vad än du är. Dela med dig Jesus, för det finns människor ute i den här världen som behöver den Jesus du bär på. Den behöver den kärlek du bär på, det ljus du bär på, den värme och den glädje du har. Så min vän, idag vet att hela himlen är med dig, hela himlen tror på dig och hela himlen bor i dig. Det här är det som jag vill säga till dig idag. Var välsignad. Tack Isak, fantastiskt vittnesbörd med din härliga finska dialekt. Vi har Christian och Katarina Åker med oss här som gäster i det här programmet ikväll och vi är så glada att ni är här. Christian är ju missionsdirektor på Livets Ord i Uppsala. Du kom till Bibelskolan, Christian, och där mötte du Katarina. Absolut. Vi hade träffats någon gång innan. Mm. Några gånger, men det var under bibelskoletiden som vi lärde känna varandra. Mm. Och du hade din väg naturligtvis till bibelskolan när du kom dit. Och tänkte du när du kom till bibelskolan, Katarina, att du skulle bli missionär? Nej, det fanns inte på kartan. Är det så? Ja, så är det. Min syster älskar att vara utomlands och resa, men jag hade ingen längtan egentligen efter det. Men när jag också hade en tid som Christian att jag började längta efter att se verkligheten i evangelium. Uppvuxen i en kristen familj, varit på alla möten som fanns i församlingen, somnat under bänkarna, alltid med. Men det kom till ett läge när vi hade lite ungdomsväckelse i där jag bodde. Ja. Och det kom de som hade missbruk, de som kom helt utifrån och de behövde undervisning. Och jag upplevde att pastorerna inte kunde hjälpa oss med det. Och det blev en desperat hunger efter Gud. Ja. Och då en gång när jag sökte Gud, då fick jag, du ska kalla på ett folkslag du inte känner. Wow. Och jag bara tänkte, men det där är helt extremt, det släpper jag bara. Ja. Men det var någonting som fastnade. Och sen kunde jag inte undvika bibelskolan, utan det bara drog mig dit. Och så möttes ju vi, men vi hade ju ingen tanke på att det skulle bli vi heller. Nej. Och jag hade ingen tanke på mission, men ja. Gud gjorde ett verk under bibelskolan. Och ni blev förälskade, och ni gifte er. Mm. Mm. Gick två på bibelskolan, eller? Mm. Ja. Och då visste jag när, att han hade en kallelse över sitt liv. Jag bara upplevde det. Och du visste att det här kunde innebära egentligen vad som helst? Ja, och då när det blev allvar mellan oss, då visste jag att här kan inte jag bara gå in i det här och sen inte låta honom gå med Gud. Nej. För den gudsfruktan fanns i mitt liv. Man gör inte så. Så att då var jag tvungen att överlåta mig. Så jag sa det, dit du går, dit går jag. Mm. Och jag hade fortfarande ingen aning om vad det innebar. Nej. Men jag ångrar ju inte en sekund. 2 år gick ni där, gifte er. Mm. Och nu talar vi om 1990, eller? 88 gifte vi oss. Men 1990. Mm, då fick vi vårt första barn. Då fick ni vårt första barn. Och hon gifte sig precis alldeles nyligen, ja, eller hur? Ja, i höstas. Och en härlig flicka. Och ni har ju
Fyra barn. Fyra barn. Fantastiska barn allihopa. Men då hände någonting. Att ni fick en förfrågan av en viss person att åka till Ryssland. Ja. Sibirien. Mm. Av alla platser. Mm. Det var ju fånglägernas plats, eller hur? Ja, oja, absolut. Det skickade man fångar förut. Ja, och ni skulle åka, jag minns det var i augusti någon gång. Ni gick en språkkurs, en där crash course. Ja. Det var det, 4 veckor, dygnet runt. Man vaknade på nätterna och hörde ryska ord som inte ens begrepp vad de betydde. Alltså man bara nötte och nötte och nötte. Man hade ett mardrömmar. Ni har två familjer, var familj Moberg och ni. Så jag minns när ni åkte iväg liksom. Jag tänkte då, vad gör vi liksom nu? Vad skickar vi dessa människor? Hur många barn hade ni då? Ett barn. Mm. Och när Christian kom hem då under hösten innan där, 89. Nej, 90 var det ju på hösten när Caroline var 3-4 månader. Ja. Och kom hem och jag måste berätta något häftigt. Jag får berätta mer på lunchen, men vi ska flytta till Sibirien. Ja. Och jag tänkte, det var också en sak att berätta på en minut och sen försvinna ut genom dörren. Men då kände jag bara, Gud, är det här du, då blir det bra. Är det inte du, då bara försvinner det. Men när jag förstod att det var allvar, då begärde jag att jag skulle få gå med på en teamresa till Abakan som du ledde då på våren 91. Och tog med Caroline, som var 7 månader. Upptäckte, det fanns ingen välling, fanns ingen barngröt att köpa, fanns inga bröjor, ingenting. Det var kallt i husen och sådär. Men det var ju perfekt, för då visste man hur man var tvungen att förbereda sig och vad man behövde ta med sig. Så det var men bra. Du, Katarina, hur känns det som mamma att ta en liten nyfödd bebis? Dra iväg från mormor, morfar, farmor och farfar, åka till Sibirien och predika om Jesus. Alltså, tänkte du aldrig, vad gör jag med det här? Liksom? Det var ingen idé att tänka så. Men jag vet att mamma speciellt tänkte ju så. Nej. Hon var ganska förtvivlad. Och även Christians föräldrar och så, och farmor. Men det kändes. Ja, för dem var det jättetufft. Och det var mest det kanske som man hade ett dåligt samvete. Men Bibelskolan la en sån fantastisk grund i livet. Man fick en sån trygghet att Gud vill mig det bästa. Mm. Han vill mig ingenting som är ont. Och så fick vi det här bibelordet att han skulle plantera ut oss och vi skulle leva där med våra barn och komma tillbaka. Ja, det var ju härligt. Zakaria 10. Ja, och det bar oss ju. Men visst kom ni till en ganska speciell bostad, va, när ni bodde där? Ja, jag ska säga, det var inte en året runt bostad till att börja med. Nej. Utan det var minus 40 på vintern. Ja, visst. Så det var jag ska säga, en friluftsbostad för kommunistpampa. Då. Grejen var att det var rätt förfallet. Det var urätet med ur väggarna och råttor. När det började blåsa på vintern då, så undrar jag varför gardinerna svajar så här. Jag kollade fönstren, men de var helt igenklistrade. Utan det blåste faktiskt genom väggen då. I väggen. Så jag gick ju med toapapper och kniv och tätade, liksom stoppa in i panelen överallt. Råttor i husen var det inte det? Jo, ja, vi hade väldigt mycket råttor. Alltså, ja. Men vi svarade så att ni, jag tror vi har en bild här när du är ute och jagar också. Ni fick ut och jaga i skogen, tror jag. Ja, precis. Då har vi en bild här, ska vi se om vi kan få in den där. Det är ju en ganska speciell upplevelse. Du kommer till Sibirien för att få ta på levebröd. Det var ju en ganska kristid i Ryssland där också. Det var ju väldigt kris. Här har vi bilden. Det här är mitt ute i Taigan. Rid på hästar. Det här har vi alltså kört iväg sen med bil med jeepar. Och sen har vi då ridit ut några mil i skogen. Vi bodde i såna här stugor, va? Ja. Så att, det är ju äventyrligt och så då. Man går klockan 3 på morgonen. Det är becksvart och man äter hjortlever, honung och bröd och te till frukost då. Så men vi var ju inte här för nöjes skull, utan här handlar det om att vi faktiskt hade väldigt dåligt med mat. Då. Ja. Och vi gick ju ner i vikt, och det kan man ju behöva göra ibland. Men det finns ju roliga sätt att göra på. Jag blir ju så grymt impad av det här, liksom, att ni tar och åker iväg detta. Och jag hade ju, på den tiden minns jag, jag har ju alltid varit impad på det här, men det ni gjorde då kom ju att innebära frälsning för så många människor. Och så många församlingar. Christian, idag när du tittar tillbaka, hur många församlingar har startats egentligen? Jag ska säga, om vi nu inte talar om det vi direkt har talat ut, jag ska starta, utan det som har blivit som en följd av arbete, så då räknar vi med uppåt 1000 församlingar. Tusen församlingar. Runt över före detta Sovjet och Östeuropa då.
Och det är helt fantastiskt egentligen. Men det är en kombination av att man åker ut som vi gjorde på olika platser, men också att vi hade stora pastorskonferenser, vi hade bibelskolor. Vi har ju haft tusentals elever på våra bibelskolor över åren. Då. Och sen är det ju fantastiskt att det har varit människor som har varit helt utslagna. Det är inte förnäma människor, det är brutna, sargade människor som har mött Jesus Kristus, blivit pastorer. Jag menar, vi har rehabcenter, det är ju hundratals. Ja. Mellan 150 och 200 rehabs som är i Livets Ords-nätverket i Ryssland. Fortfarande. Ja. Och det är i Sibirien då. Denna dödsplats. Vi ska ta ett annat program när du får komma in här och berätta lite om när vi hade tåget och åkte genom Ryssland. Det är också såna här grejer. Ja. Men vi ska återkomma. Det här är ju väldigt spännande. Vi ska återkomma, för ni har ju inte bara varit i Abakar, ni gjorde en resa över. Hur många förresten var ni där ute? Sju år totalt. Och sen har ni åkt fram och tillbaka. Vi får lite musik här. Så ska vi återkomma alldeles strax. Det här blir jättespännande. Fantastisk sång. Jag har beslutat att följa Jesus. Man får verkligen respekt för den sången när man träffar Katarina och Christian här ikväll. Hoppas du känner samma glädje som jag gör att få lyssna på de här vittnesbörden. Du vet också att du kan sända dina bönämnen via Facebook Live och genom SMS. Där du kan ta 72721. Och så kan du sända in dem, ska vi be för dem i slutet av programmet här. Katarina och Christian, vi är i Abakan, vi är i Sibirien. Ni har kommit dit, ni har varit och jagat efter maten. Ni har fått se människor frälsta, helade, befriade. Och sen drar ni faktiskt ännu upp till Magadan. Mm. Det är ju på andra sidan Ryssland vid havet, eller hur? Det är 10 tidszoner härifrån. 10 tidszoner. Ja, så det jag ska säga, det är ju strax innan man kommer till Alaska. Så det egentligen ligger alltså bortom Japan då, just västlig. Och där har ni fått ett barn till, eller nej? Ja. Nej, jag var gravid det året. Du var gravid i Magadan. Så var det. Okay. Det är ju en plats också där man avrättade väldigt mycket människor. Det är känd för Solzhenitsyn kallar ju det här för Gulagarkipelagens epicentrum. Alltså det bodde egentligen bara inuiter, chukchis och koreaker i det här lokalbefolkningar som levde av jakt och fiske. Och renskötsel eventuellt. Men på 30-talet så hittade man guld och uran här. Och Stalin och hans hejdukar tyckte att man skulle utvinna det här. Och då behövde man arbetskraft. Så alltså i industriell skala så fångade man in människor. Man hade skenrättegångar. De blev anklagade för... Jag intervjuade en flicka. Var hon, när det hände, hon var 14 år gammal. Ja. Plockade upp en potatis på en åker. Hamnade i fångläger. Så 5-6 tidszoner längre österut. Och aldrig kommer därifrån sen. Fått jobba oskyddade urangruvor. Va? Stämmer det att nästan en halv miljon människor dog där borta? Jag har hört ännu högre siffror. Okay. Så att det är, jag vet att motorvägen är byggd på benknoter av fångarna. Många kristna som dog också. Och detta är ju också, tycker jag, speciellt när det gäller Ryssland. Att det är ett land där så många människor dog för sin tro. Mm. Satt i fångläger. Och därför när vi fick det där tåget sen som åkte genom Sibirien, så var det ju nästan Guds revansch, eller hur? På alla dessa människor som gav sina liv. Vi fick ju ett tilltal alltså från Herren när vi gjorde den här resan att nu åker ni på samma spår där många kristna gjorde sin sista resa och de bad sina mest brinnande böner. Va? Så det här var en himmelsk revansch på det ogudaktiga sovjetsystemet. Va? Ni kom till Magadan. Ja. Du var pastor där och Katarina, ni hjälptes åt. Det är en väldigt fantastisk stad, men det är ju en väldigt remote place. Alltså det går inte att komma dit utom via flyg eller båt. Va? Och så det är otroligt avlägset. Det är uppe i fjällen. Kan man säga. Det är en oändlig fjällbygd. Det går alltså inte, man överlever inte alltså, om man tar sig där på egen hand från ett fångläger. Alltså, det gick inte att fly därifrån. Va? Och där var ni ett år, eller hur? Ja. Sen drar du Katarina till Chabarovsk. Berätta lite, Katarina, om Chabarovsk. Och där ni bodde ju på något alldeles speciellt ställe. Ja, och då hade vi fått Therese på sommaren i augusti. Och Christian åkte in innan och ringde och sa att du får vänta med att komma in. För att jag hittar ingenstans att bo. Och jag sa, ja, men jag vill inte stanna kvar i Sverige. Jag vill komma in med barnen. Och han sa, ja men bor du där? Ja, sa han, ja men då går det säkert att bo. Och sen så var hon ju liten. Och vårdcentralen sa, du får inte åka in förrän hon får sina första sprutor. Ja, hur lång tid tar det? Ja, 3 månader. Nej, så det går inte. Jag kan inte vänta här ensam med 2 barn. Ja, men det måste du. Nej, men det måste finnas något annat sätt. Ja, hon måste väga 6 kilo, sa de, innan vi kan sätta sprutorna. Ja, men bra, sa jag. Det tar jag.
inte 3 månader, men 6 kilo. För hon var ganska stor när hon föddes. Hon var över 4 kilo. Okay. Så efter 6 veckor så var hon uppe i 6 kilo. Och de satte sprutorna och jag kunde åka. Då kom vi och då bodde vi på ett obschersite, det heter det på ryska. Det är som ett kollektivboende. Alltså det är många familjer i en korridor liksom? Ja, det var en lång korridor och så delade den sig. Och vi fick bo i ena blindtarmen där. Ja. Så att det var bara vi och... Det var inte alltid roligt, nej. Nej. Man har eget rum. Vi hade 2 rum då. Och sen har man gemensam tvättplatser. Det som är tvättstation. Man tvättar sig i morgontoalett och diskar. Och så fanns det gemensam dusch för allting. Alla och en gemensam toa då. Mm. Så att det är det som är det gemensamma. Men Christian, tänk dig alltså. Dylta, vill jag inte hem till här gården då? Eller? Jag tänkte faktiskt inte så. Jag stod i den där duschen. Vi hade ju varmvatten kanske 2 gånger i veckan. Ja. Vi hade vatten överhuvudtaget på morgon och kväll. Så det betyder ju alltså att när alla familjer använde toorna så blev ju dagens historia liksom staplade upp sig där. Va? Så det var lite otrevligt. Men stod jag i den där duschen och så bara stod och frös och duschade kallvatten. För jag duschar varje dag nämligen. Och då kom det här bara till mig. Alltså, antingen kan jag stå här och klaga över att det är kallt. Eller så kan jag tacka Gud för att det finns vatten överhuvudtaget. Mm. Och då lärde jag mig. Alltså, okej, men här finns det en gåta här i förnöjsamhet. Att jag kan finna glädje även i enkla omständigheter. Ja. Och det hade vi liksom fått träna på det när det gäller mat redan innan då. Ja. Och nu fick vi göra det när det gäller boende. Och det var ju väldigt rörigt här. Folk kom ju med sina hundar. Vi hade ju höll på att slå ihjäl en granne faktiskt. Det var väldigt rörigt alltså. Ja. Var ni ett år eller var ni ett halvår bara? Men det, och bo där, man fick ju tvätta allt för hand. Och det var så kallt inomhus redan i oktober, november. Så att Caroline hade fått av några släktingar manchesterbyxor. Ja. Det tog 3 dagar för dem att torka inomhus. För att torka inomhus. Och laga mat på 2 vanliga elplattor. Jag fick koka upp vatten med en sån jättestor doppvärmare. Den var så här lång. Ja. I en jättestor hink, plåthink. Och där skulle man då byta bröjor och de skulle göra sina behov. Och toaletten kunde jag inte sätta Caroline på. Utan jag hade potta, jag badade henne in i vårat rum i en barja, allt det här. Och då blev man ganska slagen i sinnet och vi hittade ingen annanstans att bo så där. Men då började Gud tala till mig om Josef. Som blev missförstådd och han blev förrådd av sina bröder. Han hamnade hos Potifars hustru och anklagade honom. Han hamnade i fängelset. Och då tänkte jag, ja, men jag är ju i alla fall inte i ett fängelse. Nej. Och då tänkte jag, jag ska städa här. Plocka upp hundskiten. Städa i de här tvättställen efter alla andra. Och bara vara glad och fröjda mig Herren. Och så här. Och så kom det här bibelordet som vi hade hört på bibeln. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Wow. Jag kan vara fattig. Jag kan leva i nöd. Men jag kan också ha överflöd. Mm. Det spelar ingen roll för Gud är med mig. Och jag kommer ihåg första måltiden jag fick till någon soppa och någon omelett i en stekpanna. Christian kom hem ifrån jobbet och vi dukade med det lilla vi hade och bad för maten. Och den heliga ande kom så starkt över dig. Och då bara kände jag, allt är verkligen möjligt när vi går på Guds vägar. Men det här, jag tycker det här är så fantastiskt. Ja, du som lyssnar också, ja, men tänk det här. 2 människor som verkligen överlåter sig till Kristus och åker iväg och gör de här sakerna. Och tacksamheten som ni också kanske känner när ni kommer hem och vad vi har i Sverige. Ja, verkligen. Men det är ju fantastiskt det här. Och sen drog ni till Almata. Precis, det är huvudstad i Kazakstan på den tiden. Nu har de ju flyttat huvudstaden, men det var ju speciellt. Kommer du ihåg, Christian, när vi döpte 700 människor, du och jag? Ja. Det var speciellt. Och vilken skördetid det var där. Och där öppnade också Gud uigurfolket, ett muslims folk. Ja. Som, det var ju bara en handfull kristna nästan. Idag är det flera tusen. Ja. Ni fick vara med och föra in evangeliet till det folket. Det var speciellt. Ja, vi ska höra mera av det här fantastiska stormen. Vi ska sitta i flera timmar och höra. Men tiden rinner och Jesus kommer snart. Så vi ska fortsätta och vi får en sång till av en god vän faktiskt till oss. Som ska sjunga en sång. Sen ska vi återkomma. Ja, vi älskar den här sången. Vi tycker så mycket om henne, den här underbara sångerskan som också är från Norge. Vi har en bild här på Christian tror jag, när han står och kramar en Eskimo någonstans ute i Magadanområdet. Får vi upp den där? Christian, visst var det i Magadan? Det här är kanske 30 mil från Magadan. Här blir det ju 50-60 grader kallt på vintern. Ja.
Det är inte så kallt. Vi pratar alltså minus 50-60 grader kallt. Därför har vi, som ni ser, jag har fixat minkpälshatt. För jag har förfröst mina öron för någon månad innan där. Sen har jag köpt renskinn och fårskinn. Så jag sydde upp stövlar med alltså, fårskinn på insidan och renskinn på utsidan. Ja. Så jag går i tunnaste rummet ner till 45 minus utan problem. Wow. Så det är så man får överleva i de här trakterna. Då. Men efter Almata, efter Sibirien, så drar flyttlasset igen då? Och då är ni fler barn i familjen, eller? Mm. Har du kommit en till? Ja, eller vi är två då, men den tredje kommer under första året då. Mm. Ja. Och han heter Samuel. Samuel. Och då drar ni till Moskva. Mm. Ja. Och vad i hela världen gör ni i Moskva? Ja, men det ska jag säga, vi hade Livets Ords mission in i Sovjet. Så gick ju till väldigt många olika platser. Ja. Moskva var en medstad som vi reste igenom egentligen. Och ganska bökig stad, stor koloss, gråbetong, alltså stökigt va? Ja. Men sen så började det bli dags för oss att jobba där. Och 1994 så startades en bibelskola. Och fick kolossalt mycket elever. Alltså när uppåt 500 elever på första året då. Mm. Och sen blev det 500 elever? Ja, så 495 eller något sånt där, om man ska ha exakt siffra då. Och sen året därpå så blev vi ombedda att flytta upp från Kazakstan upp till Moskva för att starta upp själva församlingen då. Mm. Och 10 september 95 så startade. Gjorde vi det. Hur, då var det inte många i församlingen som startade då? Nej, eller? Det var ju från scratch. Det vi hade ju möten då liksom, i samband med bibelskolan för att kunna betjäna inte bara bibelskoleeleverna utan utåt. Så det kom ju in en hel del. Men alltså, på öppningsmötet då kom det ju mycket folk då. Ja. Men du, jag minns ju, vi hade missionskonferens där efter några år. Jag var där och talade ju tillsammans du och då var det ju många som kände kallelsen att från Ryssland. Jag tycker det här är så fantastiskt för att Moskva var ju aldrig en stad där vi pumpade in massa pengar därifrån. Nej. Utan ni flyttade dit, ni startade församlingen och sen tränade ni nya som åkte ut som missionär från Moskva. Ja. Jag fick ju tilltal innan vi flyttade, alltså när vi skulle flytta dit så talade Herren till mig. Så bygg ett andligt hem för Moskvabor, bygg en träningsplats för troende och en bas för missionärer, för mission. Och redan när församlingen var alltså 1,5 år så sände vi ut alla elever på andra årskursen i bibelskolan på praktik i 2 månader. Kanske, jag tror det var 140 elever. Jag förstår det. Och de kom tillbaka då från Kaukasus, de kom från Centralasien, från Turkmenistan, sådana här väldigt stängda länder. Och då sa de, vad ska vi göra nu? Nu har vi startat grupper här nere. Och då sa vi, ja men vi kan lägga händerna på er mer permanent och sen sända ut er igen då. Och då skickade vi alltså ut 20 heltidsmissionärer. Det var också katapultmissioner. Ja det var det, verkligen. Alltså, och vi reste dem ut i de här områdena. Sen hade vi den här missionskonferensen året därpå som du nämnde här. Och då var vi alltså 2,5 år gamla. Och där gick vi ner på knä hela församlingen. Ja, och vi överlät oss till att bli en missionerande församling som ber och ger och går. Va? Ja. Och... sen tog vi det trosteget. Vi skulle sända ut 50 missionärer till. Vi hade inte 50 till. 50 missionärer. Och vi hade ju egentligen inte pengar för det här. Men det märkliga var när vi tog det här steget så plötsligt bara såg vi hur ekonomin på 2 månader bara gick upp en 50-60% och la sig på en ny nivå. Wow. Så att där ser vi verkligen hur tillväxten kom precis i samband med att vi tog ett trosteg där. Det är ju helt fantastiskt. Och nu när jag var ju Turkmenistan här för något år sedan. Det är ju så ett av, den ligger ju som i toppen av den här... onådda folkslagen. Och dels onått och sen också ett av världens knepigaste länder att vara kristen i då. Okay. Det låg ju topp 3 alltså i världen efter Nordkorea och Afghanistan på den där tiden. Nu har det blivit lite öppnare men det ligger fortfarande så 10-15 plats va. Så var jag där och så tittade pastorn på mig, en före detta narkoman som blev frälst då, genom våra missionärer där nere. Och hon sa så här, Christian, du är min farfar. Va? Wow. Vad sa du? Ja, men ni kom till Moskva, ni tränade missionärer, ni sände dem till oss och vi är deras avkomliga. Mm. Så ni är våra farfar och morföräldrar. Va? Wow. Mm. Och det är ju fantastiskt. Och där har de en kyrkbyggnad idag. Och de arbetar på, trots hur svårt det är i ett sånt här land. Helt otroligt. Ja. Fantastiskt roligt. Ja, men man tänkte själv, en stad som har varit kommunismens center. Ja. Och så reser Gud upp en församling. Mm. Hur många är Livets Ord i Moskva idag? Idag är de 6 000. Vad sa du? 6 000 medlemmar. Ja. De har 27 möten nu. Ja, på 30 möten har de. Ja. Jag predikade faktiskt förra helgen. Hade 5 möten då i stora lokalen. Då. De är alltså, det är 1200 platser i huvudbygden. Hur känns det att komma tillbaka nu? När du var med och såg det i början och så står du inför 6 000 nu. Det är ju fantastiskt. Det är ju väldigt roligt. Och sen också se den här unga generationen. Och det jag skulle säga är att
1200 platser räcker inte för ungdomsmöten. De får dubblera detta för att de ska kunna växa. Dubbla ungdomsmöten. Och då snackar vi om alltså, det är en hel ny generation av tusentals unga. Och här för några månader sedan, så jag tror du var med då på den här stora ungdomskonferensen. Ja, det kom alltså 4000 från hela Ryssland och omgivande. Och till och med från duman kom de från parlamentet och sa, ropa högt till herr Gud, prisera Gud. Jag tycker det var fantastiskt. Ja. Moskva. Ja. Jag minns när vi var där i början, det var 17 personer i en lägenhet. Ja, och Herren sa att jag har mycket folk i denna stad. Mm. Så det är ett verk av Gud, ingen kan ta åt sig äran. Men ni var verkligen redskapet. Men Katarina, handen på hjärtat, det var ju inte liksom alltid dans på rosor när du var i Moskva. Nej. Jag kommer ju faktiskt, jag var ju själv där en gång. Nej, Christian och jag, vi var på bibelskolan, jag undervisade. Jag minns inte vad det var. Något. Du undervisade om samnitet, om Guds beskydd. Mm. Så kom vi hem och ska äta middag och se i den lägen. Ni bor inte så långt ifrån där. Katarina, berätta vad som hände, inte för långt, men vad hände i den lägenheten när vi var på bibelskolan? Jag var ju själv hemma då med Caroline och Therese. Caroline var 5 och Therese var 2 år. Det ringde på dörren, vi väntade på att få telefon. Du var gravid i... Jag var gravid med, ja, 6:e månaden, 7:e månaden kanske med Samuel. Det ringde på dörren, vi väntade på att få telefon installerad. Och jag öppnade och in kommer en yngre kille. Och börjar prata och kolla och sådär. Och det kändes så konstigt. Men han ställde så mycket frågor. Och sen helt plötsligt så avbryter han allt och säger, du, jag kom inte för telefonen. Nej, jag förstår det, sa jag. Du är här i något helt annat ärende och det väntar fler utanför, eller hur? Ja, sa han, för han hade inte stängt dörren. Då kom de för att råna oss och trodde att vi hade massor med pengar, eftersom vi var utlänningar då. Och så sa han, be barnen att gå någon annanstans. Jag sa, aldrig i livet. Nej. De stannar med mig och de förstår ryska, så att du tänker på vad du säger. Och då sa han att, ja men gå till köket. Så då tog jag med mig dem dit. Och hjärtat slog och man kände ju ett hemskt betryck och fruktan och mörker och allting. Och jag hörde ju hur de började rota omkring i lägenheten och sådär. Så kommer samma kille tillbaks till köket och så tar han fram en pistol och viftar med. Och sen gömde han den bakom ryggen. Och så sa han, nu gör du som jag säger. Du ger mig de pengarna jag begär, annars så tar vi lilltjejen. Hina på den lilla flickan. Ja. Och jag sa, men du, vi har inga pengar. Nej. Gör som jag säger. Du ger mig den summa jag ber om. Annars tar vi henne. Och jag sa, ja men det hjälper ju inte vad du säger för summa. För vi har inga pengar. Nej. Och han bara fortsatte. Och till slut sa jag, men bara säg, vad ska du ha? Jag ska ha $10,000. Jag sa, men $10,000? Vi är missionärer. Vi jobbar i en församling i kyrkan här. Jag har inga pengar. Vi har precis betalat 4 månaders hyra. Vi har ingenting kvar. Jag kan visa dig vad jag har pengarna. Så jag, ja gör det, sa han. Och så gick vi och... till sovrummet och drog ut och jag hade $100. Jag sa, varsågod, det är vad jag har. Och sen blev jag arg och tänkte att om det är så är det sista jag ska göra så ska jag i alla fall vittna om Jesus. Så jag började vittna för honom och han blev så arg så jag tänkte, nu får jag stryk. Men han sa, gå tillbaka till köket, sa han. Ja, okej, okej. Så jag gick tillbaka till köket och när jag kommer till köket så tittar Caroline på mig, 5 år, tittar upp och säger, mamma, tänker han skjuta oss? Ja. Och jag bara, 5 år. Gode Gud, vad ska jag svara nu? Och då sa han, nej, jag tror inte det. Men om han gör det, då är det så och så är vi hos Jesus. Wow. Men så kände jag, nej men vi kan inte bara sitta här i det här betrycket. Vi måste bara göra någonting. Mm. Och så tänkte jag, vi prisar Gud. Ja. Och då sa jag, ja. Så jag sa, nu prisar vi Gud. Nu lovsjunger vi Jesus. Och ja, det ville de. Och speciellt lilltjejen då, ja. Therese, 2 år. Hon sprang iväg och jag blev bara så här, vart tar hon vägen? Jo, hon skulle ju hämta en sån här leksaksmikrofon. Ja. För det har man ju. Man står ju på scen och prisar Gud. Så hon upp på soffan och vi börjar sjunga. Men wow. Så kände jag, nej, det är så tungt. Och så kom den här sången som vi sjöng så ofta på bibelskolan. Ja. Inget vapen som smids emot mig ska ha någon lycka. Ha, ha. Ja. Och då när vi sjöng den här och kommer till det här, ha, ha. Det var som någonting bara bröts i andevärlden. Och helt plötsligt kunde man andas och man kände, åh, det är ingen panik längre, det är ingen fruktan längre. För jag var beredd att öppna köksfönstret och få ut barnen på ett tak där utanför, vad som helst. Oj, oj, oj. Men det bara kom sån frid. Och när vi hade sjungit färdigt så var det helt tyst. Och jag ropade och frågade, är det någon kvar? Ingen. Och då sa jag till barnen, vänta här. Och jag gick runt och kollade under alla soffor, under alla sängar, i alla garderober. De hade gått. De hade gått. De hade tagit med sig lite saker. Bort.
Men de hade gått och ingenting hände. Du Katarina, när du berättar det här så kan jag tänka mig att det finns människor här ute som har varit med om traumatiska upplevelser. Mm. Jag bara tänkte just när du berättar det här så, man känner bara Guds ande. Mm. Kan inte du bara be för dem här ute som, och var du än sitter nu, du känner att jag har varit med om något traumatiskt. Bara ta emot helande och befrielse och hjälp nu. Mm. Så varsågod Katarina. Ja, bara be för dig. Du som har gått igenom traumatiska saker, du som har varit med om övergrepp, du som kanske har blivit rånad, misshandlad, du som har varit med om saker som har satt sig i din själ. Men vet du, Jesus, han är din själs herde och vårdare. Och han kan göra mirakler. Far i himmelen, jag bara sträcker ut min tro tillsammans med de här människorna nu som sitter där och som mår så dåligt och har sån fruktan i sitt liv. Låt din kärlek bara driva ut all fruktan. Du som är deras själs herde och vårdare, bara kom in i deras liv. Och kom med din barmhärtighet, kom med din kärlek och din omsorg. Bara tackar dig Herre för att du älskar dem så mycket. Du älskar dem så mycket. Och jag tackar dig för din upprättelse och ditt liv rakt in i dem just nu. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack så mycket. Jag vill verkligen tacka er att ni kom förbi här idag. Och dela era hjärtan. Christian, du har skrivit en bok som har precis kommit ut. Den är färsk. Den kom nästan från tryckpressarna. Nej, den svenska kom i somras. Då. Men den engelska kommer nu. Och sen ska vi faktiskt göra den på ryska alldeles strax här också. Den här heter Du skulle bara våga. Du har hört det här ikväll. Den här boken ska jag verkligen rekommendera att alla skaffar sig. Du kan beställa på Livets Ords förlag. Christian, vad handlar boken om kort? Det handlar, jag tänker så här. Min bakgrund handlar ju om att jag står inför att Gud kallar mig väldigt mycket. Plötsligt blir det ovisst. Vad händer med min framtid? Vad finns det någon väg framåt? Kan jag lita på Gud i det här läget? Ja. Kan jag lita på hans löften? Vad händer med ekonomin? Vad händer med det och det och det? Och alla de här frågorna som faktiskt automatiskt kommer upp när man står inför en kallelse. Och jag vill liksom riva varenda häck som reser sig upp för en ung människa som står idag och tänker på sitt liv framåt. Då. Ja. För att det är så, jag märker ibland människor som har kallelse på sina liv. Så här, de kommer till mig då, kanske 50, 60, 70 år gamla. Jag vet, jag har missionskallelse på mig hela mitt liv, men det blev ingenting. Va? Därför att man gick fattade fel beslut, kanske av feghet eller ren olydnad. Mm. Eller att ekonomi, det kan vara alla möjliga saker. Och jag menar då att om Gud kallar en människa så finns det en väg i tron rakt genom allt detta. Och då kommer man till den destination som Herren har planerat för. Säg ja till Guds dröm för ditt liv, det står det här boken. Och tack för att ni sa ja till Guds dröm i era liv. Tänk vad tur som har blivit förvandlad. Tack Christian att du kom. Ja, men tack. Och Katarina, tack så jättemycket. Fantastiskt dag här. Hoppas ni kan komma tillbaka och berätta mer. Väldigt gärna. Vi vill gärna höra mer av det här, så vi inbjuder er till Sverige Live att komma tillbaka och berätta mera. Gärna. Det var jätteroligt. Det här var ju fantastiskt. Du ska få möta en gäst alldeles strax. Det är Sebastian Staxet. Vi ska ta lite om Sverige och vad Gud vill göra i Sverige. Men först ska vi få ett inslag innan vi får lite sång av Sebastian. Sen kommer Sebastian hit. Tack. Någonting som har totalt förändrat mitt liv är när jag började inse att Gud älskar mig innan jag gör någonting för honom. Att han är så stolt över mig innan jag försöker göra någonting för honom. Jag har varit en kristen hela mitt liv och jag har alltid älskat att liksom lära känna Gud mer och förstå vem han är. Men förut så var det så att jag brukade ta tid hemma och läsa Bibeln och sjunga lovsång och sånt. Men när jag inte gjorde det så kände jag att Gud inte var lika nöjd med mig och kände att han inte var lika stolt. Och jag kände att jag hade misslyckats eller att jag inte var tillräcklig för Gud. Även om jag visste att han älskar mig, det har vi alla hört. Att han älskar oss ovillkorligt, alltså det spelar ingen roll vad vi gör. Men grejen var att jag hade inte riktigt förstått det i mitt hjärta och jag förstod inte riktigt att han var fullt och helt hållet belåten med mig och nöjd med mig för den jag är innan jag har sökt honom, innan jag har läst Bibeln, innan jag har tagit tid med honom så älskar jag mig likadant. Och det står i 1 Johannes brev 4 att han först älskade oss. Och Gud har verkligen visat mig det senaste året att han är den pappa som söker efter mig innan jag söker efter honom. Att han är den som längtar efter mig innan jag längtar efter honom. Att han är den som är mer stolt än vad jag någonsin kunde tänka att han skulle vara innan jag har gjort någonting för honom överhuvudtaget. Och vi kristna måste förstå det, att vi måste sluta sträva för att vara tillräckliga för Gud.
Jag tror att många av er har säkert upplevt samma sak, att när inte ni läser Bibeln eller tar tid med honom, att ni känner att ni inte är tillräckliga eller att Gud inte är belåten med er eller han är inte lika stolt eller nöjd som han skulle kunna vara. Och det är en lögn, det är en fet lögn, för han är en pappa som älskar dig precis som den du är. Och innan du har gjort någonting för honom, innan du har läst din Bibel, innan du har tagit tid med honom, så älskar ni lika mycket. Och vi måste börja förstå att det är den platsen vi har med honom, i hans närvaro, där han är fullt belåten och han älskar att spendera tid med oss. Inte för vad vi gör, utan för vad han gjorde på korset, att han bröt förlåten när vi får gå in i det allra heligaste med honom och leva varje dag i hans närvaro. Så jag vill bara välsigna det med dig idag och vet att han är så stolt över dig och han längtar efter att spendera tid med dig så himla mycket. Så var välsignad. Amen, ja, precis. Fantastisk sång, jag vill ge dig allt. Glad att du är med oss här på Vision Sverige Live. Jag heter Carl-Gustaf Severin och har glädjen att vara programledare här ikväll. Vi har haft ett fantastiskt timme bakom oss här med Christian och Katarina Åkerhjelm som berättar om sina äventyr i Ryssland. Nu ska vi vända lite grann kanonerna mot Skandinavien och Sverige. Och jag är så glad att ha vår nästa gäst här, Sebastian Staxet. Välkommen Sebastian. Tack broder. Fantastiskt att ha det här, att du kom hit. God vän till oss och jag har också en annan gäst här och det är min fru Monica. Som är med här också i programmet och vi har blivit så förälskade i Sebastian och i det Gud har gjort i ditt liv. Jag minns när jag har sagt det flera gånger, jag brukar ha två lördagar hemma och satt och tittade på TV4. Och så sitter du i soffan och jag har aldrig liksom varit inne i den här rapvärlden liksom, där du kom från. Men jag hörde liksom bara och såg hur Jesus hade förvandlat ditt liv. Och bara fick det här genom att jag skulle vilja träffa den mannen. Och nu vi träffades sedan och har fått ett fantastiskt fin gemenskap tillsammans med dig och din fru Isabella. Sebastian, jag vet att du brinner för en sak väldigt starkt och det är Skandinavien och Sverige. Hur upplever du läget i Sverige just nu? Det är vidöppet för evangeliet. Det är nog, jag tror att det är mer öppet än vad det har varit på väldigt länge. Ja. Alla sett ett sekulariserat land och... Men du tycker alltså att nu har Sverige på något sätt, har hänt någonting med Sverige och de är redo för evangeliet? Absolut. Ja, det var en kvinna från SVT som ringde mig och så sa hon, en känd journalist, du vet, sådär, inte kristen eller någonting. Hon bara, de säger att vårt land är sekulariserat. Hon bara, men jag tror inte att den gemena svensken är ateist. Det tror jag inte, verkligen inte. Jag tror att det är väldigt många som tror i det här landet. Liksom. Wow. Så många som ber under kudden och liksom talar. Ja, du vet. Och det är bara öppet. Och du vet, med nöden så följer en hunger efter Gud. Liksom, så där med, för att man ser på problemen som finns i vårt samhälle. Att samhällsinstanserna och liksom samhällets hjälp. Politikerna, de är inte lösningen på svaret. Samhället är inte lösningen på svaret. Psykvården är inte lösningen på svaret. Alltså, det är så många instanser som försöker vara lösningar på svaret och ingen är det. Liksom. Ingen är det. Det finns bara en lösning och det är Jesus. Men läget är också allvarligt bland Sveriges ungdomsspelt. Alltså, psykiska ohälsan är stor. Jag tror ingen förstår vad som håller på att hända i landet just nu. Det är den epidemin av människor som växer upp i ett missbruk. Ja. Den är alltså 1,6 miljoner svenskar äter psykofarma. 1,6 miljoner svenskar äter psykofarma. Alltså, det är ju nästan 20%. Ja, så det här är ju alltså väldigt alarmerande siffror liksom, som lider av en psykisk ohälsa. Och den psykiska ohälsan i Sverige har ökat 100% de senaste 10 åren. 100% de senaste 10 åren? Ja, och det är alltså självmorden. Alltså, det är sjukt mycket nöd i vårt land. Liksom. Och just nu så är det så att det var precis som med jag växte upp i förorterna liksom, när vi kom och gjorde vår gamla gangstermusik och allting sånt. Så åkte vi runt i Rinkeby och de här områdena och vi såg, det här är ju ingen som vittnar om det här i media eller något sånt. De fattar ingenting vad som håller på att hända här. Det är ju folk springer runt med automatvapen, alla tar droger, det är öppen droghandel på gatan och sånt. Och då var det som att det låg en gigantisk matta över allting och folk hade sopat under mattan. Men nu så går det ju inte att gömma det längre, utan nu kommer det ju upp
på nyheterna varje dag om de här skjutningarna och det här som håller på att hända. Och det som är nu med den här drogepidemin och den psykiska ohälsan, det kokar där under. Alltså, ja. Och det kommer alltså, om 10 år. Om jag tittar på den utvecklingen de senaste 10 åren så är det enormt katastrofalt, bara rakt neråt. Liksom. Men varför är det? Vad är det som har hänt? Är det drogerna som har ökat? Eller? Alltså, jag tror att... Alltså, först, vi närmar oss sista tiden. Mm. Men också är det ju ett alltså det är en faktura på ett land som har vänt sin rygg bort mot Gud liksom. Mm. Och när jag var liten så gick man till kyrkan och du vet skolavslutningen. Ja. Det fanns en helt annan, du vet, en barn när jag var, det började bli lite så här kaxigt mot lärarna, men nu är det liksom, nu har barnen makt över och auktoritet över lärarna i skolan, och lärarna sitter på toaletten och gråter liksom, och det är bara, det har blivit så kallt samhället liksom. Och jag tror verkligen att det finns en enda lösning på den här problematiken, och det är Jesus, för Jesus. Han är den enda som kan förvandla liv liksom. Ja, wow. Och jag vet, du har talat mycket om kärlek, ja. att kärleken ska komma i förorterna, ja. Kärleken ska komma över Stockholm, och du har verkligen talat ut det där. Ja. Och jag har blivit väldigt rörd av det, av din enorma kärlek till människorna. Men om du tänkte titta på det här ordet som där, när laglösheten tilltar, så kommer kärleken svalna hos de flesta. Så det är ju det vad Bibeln säger, och där är vi nu liksom, när laglösheten tilltar, och det ser vi att det har hänt, och så kommer kärleken svalna hos de flesta. Och ett kallt samhälle, vad händer då? Det första som sjunker är ju människovärdet. Så människan blir inte värd någonting. Liksom ett ofött barn blir inte värd någonting. Det finns ingen värde längre i människor. Folk som tusen dör i överdoser varje år. Det är liksom, de har ingen värde. Människan har ingen värde. Och så hur är botemedlet då? Är det politiska reformer? Eller det kan ju inte hjälpa då. Det enda som kan hjälpa är om man vrider upp termometern igen. Och kärleken får bli varm och människor börjar bry sig om varandra. Och det är ju det enda, det är den enda vägen att vandra. Kärlekens väg som Paulus beskriver. Du tror att det kommer att ske i Sverige? Det kommer att ske. Och det sker redan faktiskt på många områden. Absolut. Jag vet att du har ju åkt mycket på såna här SIS-hem. Ja. Berätta för oss, vad är ett SIS-hem för något? Alltså, det är statens institutionsstyrelse har... ungdomshem, det är den sista instansen. Om du blir social omhändertagen så hamnar du först på ett kanske familjehem, sen HVB-hem. Och när du inte kan klara av en placering på HVB-hem, då sätts du på ett SIS-hem. Det är en SIS-institution, och det är som ett fängelse för barn, liksom. Alltså för ungdomar. Och det är den absolut sista instansen. Efter det så har de inga lösningar. Liksom. Hur gamla är barnen det här då? Den yngsta flickan som har blivit intagen på en sån där cell inlåst. Hon var 8 år gammal. 8 år inlåst. Ja, och då låste de cellen. Ja, så, ja. Wow. Och det är ju fruktansvärt. Och statistiken visar att 50% av dessa ungar inte klarar sig fram tills de fyller 25. Då går de under. Ja, så det är fruktansvärt. Men sen är det ju så att, du vet, i början när jag kom dit så tänkte jag ju så här att det här var bara SIS-fel. Men det här är ju resultat av ett samhälle som har brustit i alla instanser, hela vägen ner liksom. Och man rår inte på det här. Jag tänkte på det här programmet, kan någon älska Sanne, va? Vem kan rädda Sanne? Vem kan rädda Sanne, va? För det var ju ett rop från den världen. Ja. Vem ska rädda mig? Ja. Och när du åkte runt här nu, hur har du blivit mottagen? Jag har blivit, väldigt bra mottagen av barnen, och det har inte alltid varit bra. Jag har hört liksom, det var ett ställe jag kom in på liksom, så var det en institutionschef liksom, så öppnade jag liksom Bibeln och så skulle jag bara dela en vers. Jag trycker inte på, tvingar inte någon att bli frälst liksom, utan jag berättar liksom, läser från Bibelns tröstande ord och så vittnar jag från mitt eget liv liksom. Men så fort jag öppnade Bibeln så skrek han: ta bort Bibeln! Du får inte ha Bibeln! Du får inte läsa Bibeln! Ta bort Bibeln! Ja. Men det var helt dumt, vet, för de här gettungarna, de bara, varför får vi inte läsa Bibeln? Vi ska läsa Bibeln, vet, sådär. Så de tänkte inte direkt tvärtom. Ja. Men då kände jag en sån ondska på den där platsen faktiskt. Och när vi kom ut därifrån så ställde vi oss på parkeringen och så började vi be, och så sa vi: Fader, uppenbara all ondska, uppenbara vad som hände på den här platsen. Ja. Sen dröjde det bara en liten tag, och sen fick han sparken, och de fick sparken. Chefen fick sparken, alla fick sparken, för de uppdagades att de hade sex med barnen, med de unga flickorna där inne liksom.
Oh, vilken nöd. Alltså det är en fruktansvärd nöd då. Men det är fortfarande så är det så starkt att se när topp tänser de här ögonen och de här barnen får liksom lära känna Jesus liksom. Man blir så rörd när man hör det här. Att, för man har ju lite levt i den världen, men bara ser nu att det finns den här nöden. Men du har ju sett den här nöden i Ryssland. Ja, vi talade den för förra timmar. Ja. Det är precis samma sak. Det började där också. Ja. Men det som du har sagt någon gång, jag tycker, som jag också har slagit i handen med, att Gud börjar inte på toppen, han börjar på botten. Ja. Mm. Och att Gud kommer börja på de här, där människorna har det som värst. Ja. Så kommer, jag brukar säga att nästa generationens pastor kanske sitter på fängelse. Ja. Men det tror jag. Det tror jag. Och jag menar, där, alltså det finns någonting när man det är så långt ifrån självrättfärdighet när du är en grov syndare liksom, som möter förlåtelsen hos Kristus och förstår att jag är en syndare. Du är en helig, hur kan du älska mig? Men ändå, och förtjäna det. Det blir en sån tacksamhet för att säga, jag ska tjäna dig. Liksom. Ja. Alltså, jag blir bara så tag. Vi ska fortsätta tala mer här alldeles strax. Men det är en sång faktiskt, jag tror den kommer nu. Jag har inte 100 på mig, jag tror den kommer. Ulf Kristiansson, som heter En mäktig våg från himlen. För jag tror verkligen det är en mäktig våg från himlen som är på väg ur vårt land. Och den här sången tycker jag kännetecknar det som ska ske här i Sverige. Vi återkommer alldeles strax. Ja, den där sången skulle vi kunna lyssna på länge, länge. Som en mäktig vind, som en mäktig våg. För det är precis det vi tror, att det är en mäktig vind, en mäktig våg som är på väg över vårt land. Som ska överskölja nästa generation också. Inte bara de gamla, men också de gamla och de unga. Morka, min fru här, Morka, hur upplever du att vara i Sverige? Vi har ju varit många år utomlands och så vänder vi hemåt nu. Jag tycker det är en stor glädje. För allt det som vi har sett där ute. Människor har blivit frälsta och precis som du berättar kommer från botten och blir pastorer, blir befriade. Man vill ju att det ska hända här hemma. Mm. Men vi har liksom hoppat över Sverige i så många år så det känns underbart. Mm. Vi väntar. Mm. En mäktig våg, en mäktig vind över Sverige. Absolut. Glädjen är stor. Ja. Alltså jag vet, vi sa det förut att Gud börjar inte från toppen, börjar på botten. Mm. Och så var det faktiskt i Ryssland också. Kom man dit idag och se, jag brukar vara på en konferens Sebastian i Sibirien ibland. Och då har vi 2500 före detta narkomaner, alkoholister som har blivit totalt befriade och ute och prisar Gud. Och möta dem liksom på en plats. Amen. Lovsången som stiger upp och tacksamheten. Du skulle älska det där. Men vi är så tacksamma också för att du finns, Sebastian, och i våra liv. Detsamma. Vi har ju fått bara känna hjärta till hjärta här. Och, jag är tacksam för Monikas mat. Alltså. Ja, det har jag också varit. Det märker så. Men Sebastian, Sverige nu och jag vet att du är ju lite skandinav. Din mamma är från Finland, din pappa är från Norge. Jag är 50% norsk och sen så är jag den andra, jag gjorde en sån här DNA. Ja. Så då är det alltså, och de andra är lika delar. 25-25, finsk och svenska. Ja. Och jag har ju sett det här och följt det här sista året. Dels alla människor, unga människor som har mött Jesus och många andra. Och sen har du då fått hjärta för Finland, du har fått hjärta för Norge och du har hjärta för Sverige. Ja. Märker du liksom att det är någonting som händer också i dig när det gäller Skandinavien nu? Liksom? Absolut. Och det som är häftigt är att jag har ju en speciell kärlek för Norge, för pappa är ju norrman och du vet sådär, vi är ju uppväxta med 17 maj. Och det, är det så? Ja, och du vet, jag hade ju norsk undervisning i skolan och gick på hemspråk på norska. Okay, och det, så, du... så jag är luttrad i Norge liksom. Men visst var din farfar var fotbollslandslaget i norska landslaget? Absolut. 1965 så blev han vald till Norges bästa fotbollsspelare. Så. Fantastiskt. Alltså, och ålderfar i motståndsrörelsen. Så jag har en stark släkt där i Norge. Jag har alltid känt liksom sådär. Men så har jag ju växt upp och i Sverige och älskar Sverige. Ja. Och sen så är det så... Så jag alltid... häftigt. Jag visste inte om att jag var finne liksom. Alltså i blodet. Jag visste att min morfar var från Tornedalen liksom. Det var det som... Men så när jag kommer till Finland så bara växte en enorm kärlek till Finland också liksom, och det folket. Och det är tre helt olika länder, men jag fick det så tydligt att Finland ska ha en finsk väckelse, Sverige ska ha en svensk väckelse och Norge ska ha en norsk väckelse. Ja.
Fick jag också det här ordet att vi inte ska vänta på hjälp från amerikanerna. Eller vi ska inte stå och vänta på att någon annan kommer och ska göra det här. Utan vi ska göra det själva. Vi ska göra det själva. Mm. Du var i Finland bara för några veckor sedan. Det kom ju massor med folk på mötena där. I Österbotten av alla platser. Ja. Eller hur? Det var starkt. Det var 3000 personer som kom på 3000 på de här mötena. I lilla Österbotten. Så när jag åkte därifrån stod det i den cirkulära tidningen. Så stod det liksom på första sidan. 3000 kom och hörde strax ett stor seger för församlingarna. Ja. Så jag tänkte, det var någonting från Apostlagärningarna 2018. Liksom. Men visst var det så att du var i lilla Larsmo, som jag har varit också, jag vet var det ligger. Det är en liten plats i Österbotten. Ja. Berätta vad som hände. Alltså, de hade gjort stora möten, men så hade de gjort en chansning. De hade bokat en idrottshall där i Larsmo. Så hade de satt upp 400 stolar. Sen så hade de på Facebook-eventet så var det 6 anmälda. På de andra var det så här, vi kom med 700 personer där. Men nu var det 6 anmälda. Så han bara, det här kan bli ett stort fiasko. Men sen när vi kom dit liksom, fanns inte en parkeringsplats ledig i området. De hade 400 sittplatser, kom 700 lästadianer. Så det var mäktigt. Och Guds ande föll alltså på det där mötet, så det var så starkt. 700 i en lokal för 400. Och vi bara njöt och fröjdade oss. Och du vet, för mig så är det ju liksom, jag har ju ingen kyrkobakgrund, så jag fattar inte att det är liksom, att det är så här, att det är speciellt att läsa dianer. Förstår du? För jag tänker, vi alla är, du vet, bara tro på Jesus liksom, sådär. Men det är ju någonting som man ser att man kan, att man predikar Kristus, så händer samma sak i alla de här olika, oavsett om det är lutheranerna, lästadianerna, de frikyrkan eller pingkyrkan eller vad de heter. Ja. Och alla de, vad de nu heter. Det finns ju massa. Ja, det är svårt att hålla reda på alla. Men Jesus är verkligen, älskar ju oss allihopa liksom. Han är verkligen intresserad av att möta hela sitt folk nu. Ja. Det som tog tag i mig liksom, det var när jag följde dig lite grann på Facebook i början då, innan jag hade träffat dig. Och du la ut, på söndag kväll ska jag vara i Smyna, Göteborg, och kom och titta vad som... Ja. Så tittade jag då på det här mötet och bara såg tjockt med människor. Ja. Jag började själv i Smyna, Göteborg, gick ut därifrån som jag var i list. Men jag har aldrig sett en kyrka så full med människor som det var. Det var nog publikrekord. Berätta, vad hände i Göteborg? Ja, alltså, Gud gjorde något. Alltså. Det var bara... Stämpla in 2400 pers. Liksom. 2400? Kyrkan tar väl 1100, va? Ja, något som 1400, 1100. Något och det var 2-4. Och sen så var de tvungna att fylla rum efter rum. Till slut streamade de ut på torget. Liksom. Och jag tror Petter talade med pastorn Urban Ringbäck. Han sa just det att han bara såg spårvagnar bara välde ut med ungdomar. Som en fotbollsmatch, du vet. Sådär. Så de var bara prime. Men där ser du nöden, du vet. Förstår du? Men visst var det 300 som blev frälsta? Va? Ja, 300... Ish kom fram på och tog emot det. Ja. Och vi sa polisen att efter det var det bästa men det bästa som hände där, det var jätterörigt. Alltså du vet ju själv, evangelistmöten är ju inte, du vet. Jag tänker så här, när folk springer så här, okej, alla som inte har emot Jesus kom fram, och när man är på ett möte och alla stannar precis på rätt ställe och räcker upp handen, och fattar man, okej, de här är redan frälsta. Men de hade ingen kyrkohus alls. Folk var bara kriminella, bara stämplade upp liksom, upp till synten, och de var bara överallt. Jag kommer aldrig glömma det. Och så var det en det var en snubbe sådär, och det var ju folk som kom och hotade, och du vet, glöm inte, du vet, såna här grejer. Så. Så det var jätterörigt. Så kom det en snubbe, han har precis blivit skjuten bara en kort tid innan. Så han har skottsäker väst, han har pistol på sig. Han kommer, vart är Sebbe? Jag ska prata med Sebbe, vart är Sebbe? Han gick runt och letade efter mig, du vet. Och sen så kommer de fram till mig. Du, det är någon jättestressad snubbe som håller på med liksom... Och så jag ser ju han, jag ser direkt han är beväpnad. Jag ser han har väst, det här är ju knas, du vet. Så jag blir råstressad, jag bara, vad vill han, du vet. Så jag blir så här, hamnar i det, och vad vill den här killen? Så kommer han så här till mig, han bara, vi ska snacka. Och han bara, men inte här, man, inte här. Okej. Så jag bara öppnar någon sån här bakträdörr, och så vi kommer liksom, jag, han och Hernan, du vet, pastor Hernan liksom, och så hamnar vi där bakom, och då blir jag så här, du vet, vad vill du, du vet, så där, för jag tror han ska göra något, du vet. Ja. Han ska skjuta med något, du vet.
Så här, jag bara, vad vill du? Du vet? Han bara, bli frälst mannen. Så gick man där bakom. Så det var en sån kulturkrock. Så det var ju roligt. Och sen så har du ju hört att det var inte så lätt med uppföljningen. Men jag tror inte, du vet. Jag tror många människor den kvällen fick verkligen möta Gud. Liksom. Ja. Och jag tänker, första gången jag gick in i en kyrka var 2011. Där jag liksom fick be och så där var med. Mm. Sen dröjde det till 2013 till jag kom in i kyrkan nästa gång. Liksom. Ja. Så att jag menar, man ska inte underskatta explosionen. Något sås liksom. Ja, och så kommer det till liv sen. Ja, vi sitter rysterna också. Många blir frälsta av kampanjen. Och nu kommer de till församlingen. Ja. Så man ska aldrig förakta det. Sebastian, vi ska tala om något alldeles speciellt alldeles strax. Här. Och jag vill att du ska berätta lite vad Gud la på ditt hjärta. Vad vi ska göra i Sverige. Amen. Men vi ska få lite musik kvar och lite lovsång. Sebastian Staxett, fantastiskt. Sebastian, vad var det där någonstans för det mötet? Holmedal. Holmedal, en fullsatt kyrka. Ja. En söndag eller? Nej, en tisdag. En tisdag kväll. Är det inte på något sätt så att vi tror att det är det Gud ska göra i det här landet? Fylla våra kyrkor och våra samlingslokaler med människor som unga efter Gud? Vi såg att vi hade ett möte i Tibro en tisdag. 500 pers kom och i en onsdag i Huskvarna 950 pers kom. Så Jesus sa liksom bara till mig att du behöver inte längre tänka på att det bara är fredag. Det är möjligt jämnt. Liksom. Nu det är bara att köra. Liksom. Och det vi planerar för, det fyller han. Det har jag känt. Jag talar om att fylla. Nu måste du berätta, Sebastian. Vad är det på gång nu som ska hända i Sverige? Vi ska göra något som ingen har gjort i Sverige. Vi ska resa upp tält och predika evangeliet. Och det som var så roligt när du sa det till mig en gång, att vi ska ha tältmöte, för ingen har haft tältmöte i Sverige. För jag tänkte, bror, du har inte varit med så länge på vägen. Men det var så fantastiskt. Men du har fått ett vision om ett tält. Ja, jag vet det. Det var häftigt. Jag var ju fick jag en vision om att vi skulle resa upp tält i Sverige. Då talade jag ut det liksom så här. Jag satt på ett LP-möte och bara fick se massa tält över Sverige. Ja. Sen tog jag ett steg i tro och gjorde en tältsatsning i Piteå, i Storstrand där. Ja. Och det var ju en väldig uppförsbacke, för att det var ett tält för 700 personer och där hade de en möteslokal för 700 personer på samma ställe. Så det var ju så här, varför ska vi göra det? Liksom så här, men jag stod på mig och sen så samlades vi alla runt det där tältet, reste upp tältet, hade tre fantastiska dagar. Många människor fick möta Jesus. Tältet var fullt på alla möten och det var det som vi hade planerat för. Och sen på söndagskvällen så hörde jag Herren säga till att du har varit trofast. Liksom. Ja. Och då fick jag säga wow. Och då kom ju den visionen, vi ska ha ett större tält. Ja. Så då ringde jag till den. Vi var ju på Jörnstrand, Himla hav i Norge. Och han har ju ett tält för 4000 pers. Mm. Så vi var ju där och det var helt fantastiskt. Ja. Eller hur? Det var absolut. Mötet liksom. Och alla möten var ju fantastiska där, du vet. Och sen när vi kom dit så ringde jag till Jörn och så sa jag så här: du Jörn, jag får låna ditt tält, jag vill ha det i Sverige. Och då sa han så här, du vet, han visste, det var Herren som talade genom honom, han vet precis vad han ska trycka på mig, du vet, för att jag ska agera. Och då sa han så här: men du, är det inte väckelse i Sverige? Så jag bara, jo. Men behöver inte Sverige ett eget tält? Ja. Så jag bara, vi ska ha ett eget tält direkt. Och så sa jag, jag får köpa ditt tält. Så jag sa, ja men du kan köpa mitt tält, för jag ska köpa ett ännu större. Så jag köpte det bara i samtalet. Liksom. Okay. Bado, shakaraba, shindaraba, och så bara på, du vet. Sen så kom jag hem till Isabella och jag köpte ett tält för 4000 pers. För 1 miljon liksom. Hade du pengarna eller? Ingen krona, inte en krona. Jag hade inte ens tänkt på att jag behövde betala det. Så ringer han till mig. Eller på att du behövde stor. Jag hade inte tänkt på någonting. Nej. Men i den här processen innan vi tar ju det här beslutet så möter jag ju dig. Och då när jag kopplar samman med dig och vi träffades och våra hjärtan smälter samman och du sa jag är med dig i det här. Ja. Och så kopplar vi på Hans Weisbrott också. Mm. Och när vi stod, då blev det var en sån tyngd i hela projektet. Det var en sån sanktion från himlen. Så jag kände bara att det här, allt kommer fixa sig. Så kom det ju en företagare och betalade hela tältet. Hela tältet. Ja, nu kom det en annan företagare och betalade... Stolarna 800 000. Så tältet är köpt och stolarna är betalda. Ja, så det är helt... Försäljdes idag eller?
Ja, eller vi har gjort klart orden så den beställs på fredag. Ja. 4000 stolar ska jag tältet. Ja, sen är det ljus och scen och ja, du vet ju allt annat som ska med. All, det är ju värsta, det är som att göra tre Nyhemsfestivaler liksom på, ja. vi ska tre ställen. Berätta, ja. Vad börjar tältet? Vi bestämde ju det här, kan ni komma ihåg det? Ja, glöm för det så. Vi bad för Sveriges karta och så döpte upp 9 platser som 9 vi fördelade platser. På 3 år. Ja. Och det första var ju 3-7 juli i Sävsjö, 7-11 augusti i Tjörn och den 21-25 augusti i Piteå. Alltså det här måste ni allesammans be för. Och att, låt oss alla i Sverige be för, det är en skördetröska. Det här tältet, vi tror att det är inget tält, konferenstält, det är ett tält där vi ska bjuda i människor som aldrig har funnit Jesus förut. Så Sävsjö, ja. Tjörn, ja. Och då talar vi om Myggenäs ungefär, det är tältet på en stor fotbollsplan ska stå där. Och sen talar vi om Piteå, ja. Den här året, och nästa år tar vi något till. Stockholm, Göteborg och Östersund. Wow, nej, ja just det, och sen året, sista året. Malmö, Kiruna och Norrköping. Tänk du, från Kiruna till Malmö. Mm, från Teriksröset till... Och hur ska det transporteras, det här tältet? Vi har ju din gamla kompis. Ja, min barndomskamrat. Ja, hans grabbar som... Hans grabbar vill vara med och hjälpa till och predika med sina lastbilar. Aha. Alltså det, alltså jag själv då, jag är i och för sig lättrörd, men jag började gråta liksom när jag kände liksom det här. Jag hörde de här grabbarna, för deras pappa var evangelist. Vi var på gatorna och predikade på 70-talet, han och jag. Och hur han då, och hans pojkar nu brinner för samma sak. Deras morfar var min mentor som evangelist när jag var ung. Då. Och så nu vill de vara med och predika. Och jag tycker det är så många saker som går ihop här. Och det roliga tycker jag är att så många kyrkor och vill vara med och stötta och vara med bakom. Att det förenar kroppen. Ja. Jag vet, du sa till mig i början av året här att det är ett försoningsår. Vad menar du med det? Alltså det är ett försoningsår där relationer ska försonas, familjer ska försonas. Det är det som händer när Jesus kommer in med sin närvaro, att han försonar. Alltså, När människor kommer till Gud så när jag kom till Gud så tänkte jag så här att bara jag slutar ta kokain och dricka alkohol så kommer allt bli bra. Men det var ju inte det. Jag hade ju hur mycket, allt var förstört liksom. Så han bygger upp allt från grunden, förstår du? Ja. Och det är precis som han säger i sitt ord, att han har kommit, Herrens Guds ande över mig för att han ska utropa frihet för de fångna, befrielse för de bundna, glädjens olja, om du har en modfälld ande, resa upp ruinstäderna igen, platser som varit ödelagda från generation till generation. Och det är också så att i kyrkopolitiskt i det här så märker man att det finns massa anspänningar, det finns massa ord, alla springer med sina egna samfund, med sina egna kyrkor och Herren kommer för att hämta en brud liksom. Och jag tror verkligen att det är tiden att för oss att stå tillsammans och det tror jag att när man får samlas runt ett sånt här projekt runt och se människor bli frälsta, då kommer vi bara vakna upp alla och bara, det här handlar om, vi måste föra människor till Jesus så att de inte går förlorade och det kommer att bli som en försoningsbrygga mellan olika kyrkor som kanske inte har jobbat så mycket med varandra eller lyft så mycket tillsammans liksom. Alltså, vi har pratat om det, att det här med Filippus när han kom till Samarien så blev det glädje i staden, inte i församlingen utan det skedde något i byn i stan då. Och det tycker jag är fantastiskt, eller hur? Amen. Och jag tänker, Monica, du har ju blivit pensionär nu. Vad håller du på med egentligen? Skulle du ta det lugnt eller? Jag sa på jobbet, för de frågade, vad ska du göra, gå pension nu? Jag ska byta karriär. Och det här känns så utmanande, härligt, underbart. Jag längtar efter tält med den här röran som du pratar om. Människor som kommer in som aldrig har satt sin fot i kyrkan. Tänk att vi ska få vara med och se dem förvandlade liv som det kommer bli. Jag ser fram emot det här med glädje. Wow. Jag är ju också sån här råglad liksom för att få vara med och stötta dig Sebastian också och så tycker jag så kul att Hans Weissbrott är med också. Han har varit här på Vision Sverige flera gånger, en präst i Svenska kyrkan som leder UAS-rörelsen. Min fru brukar säga att ni tre kom från tre, vad säger du? Från tre olika planeter ungefär. Men bara hitta våra hjärta till hjärta och det är ju fantastiskt. Sebastian, berätta lite, det har ju varit väckelse på de här platserna i år, både Sävsjö, det har funnits en rörelse av Gud. Ja.
Så berätta lite om det. Det finns ju, alltså, det här, efter vi hade bestämt de här platserna, du var ju med, det bara regnade ner liksom. Och då var det så här att när vi fick senare rapporter om att vi fick höra 3 veckors historier. En där det hade varit en kyrka, tysta natten, där människor hade bara kommit från hela bygden efter den Guds ande hade kommit och rört liksom med människor utan att någon hade predikat, hade de bara gått och stått utanför kyrkan. Och sen, i snön? Ja, i snön. Och folk hade bara bett där inne liksom, så hade de öppnat upp, så tog hela stan där utanför liksom. Wow. Helt tysta, och alla bara stod tysta under Guds kraft i flera timmar, och det var då de blev frälsta. Sen en annan en ö då, där det började brinna, så grannöarna kom för undsättning liksom, och skulle rädda dem, men det gick inte för att det var ingen riktig eld, utan det var Guds eld, det var ingen skadlig eld, och det blev väckelse, bara bröt ut väckelse liksom. Och på en tredje plats då, där varvsarbetare och tuffa liksom fabriksmänniskor och sånt där, Guds ande bara drog över utan att någon predikade, utan gubbarna gick bara in till köket och gav sina liv till Jesus utan att någon hade predikat, och ringde hem och sa jag blev frälst. Det var liksom a move of the spirit. Och den platsen med tysta natten, det var Sävsjö. Den platsen där med Guds eld, det var Körn. Och platsen med när Guds ande drog över fabrikerna och varven, det var Piteå. Så att det finns ett väckelsearv, det finns frön begravda i jorden. Sebastian, alltså det är fantastiskt det här, och man känner bara att det spirar glöd, och det här är något vi gör tillsammans. Amen. En så en skörd, tillsammans kan man glädja sig. Vi är ett skördeteam, och vi ska vara med i hela Kristi jobb. Sebastian, folk bara skriver massa hjälprop här, kommer bönämnen här in via vår Facebook Live och också via sms här då. Sebastian, ta några 2 minuter och tala till de som är där ute och som behöver hjälp, ska vi be också för dem sen. Ja. Det är bara tiden nu att ge ditt hela liv till Jesus och sluta titta på vågorna och sluta vara rädd för att sjunka och tänka. Många gånger motsatsen mot tro är att man tänker så här, men det har alltid varit så här och det kommer alltid vara så. Men det är ju precis det som är motsatsen. Men det fanns hon kvinnan som hade haft blödningar i 12 år. Hon beslöt sig, fast hon hade haft det här problemet i 12 år, så bara sökte hon Jesus och kastade sig mot honom liksom. Och det är det som du måste göra, bara börja tro som ett naivt litet barn och tänka nu ska det bli bra, det spelar ingen roll hur det har varit, nu ska det bli bra, jag ska tro på dig Jesus och jag ska följa dig Jesus, jag ska lägga ner mitt eget, jag ska bestämma mig i mitt hjärta att jag inte vill inte ske min vilja utan ske din vilja i Jesu namn. Och så bara börjar du tjäna Herren med ett glatt och ett villigt hjärta, så ska du få se hur han kommer förvandla hela ditt liv och hela dig utifrån och in. För att vi kristna, vi ska vara glada kristna. Vi ska gå omkring i fullkomlig glädje. Ibland så kan det vara kämpigt, ibland kan det vara tufft, men ingen ska få ta ifrån våran glädje. Och våran glädje är djupt rotad i Kristus själv. Så var det du också, så kommer du vara en glad kristen och leva ett fantastiskt liv och vinna seger efter seger efter seger. Och då klarar du av att bära varje lidande som kommer. Så Gud välsigna dig i Jesu namn. Tack Sebastian, det här är ju fantastiskt. Vi ska alldeles strax be också i slutet av mötet eller programmet här. Men vi vill bara ta en liten sång för lite kort, och så ska vi gå in i förbön innan vi går mot avslutning. Gud välsigna dig. Wow, namnet Jesus, vi vill bara skulle få höra lite om den här sången. Vilket fantastiskt, underbart budskap i den. Vilken kväll vi har haft, och vi ska alldeles strax gå mot avslutningen. Och det kommer in bönämnen här hela tiden. Vi ska ta en stund och be för dig, du som har skickat in dina bönämnen här. Jag tänker det är folk som säger att jag har problem med sjukdomar, det är problem med ångest, det är psykisk ohälsa. Och det är nöd, det är mycket nöd i den här budskapen. Men Gud hör oss alltid. Vi har en annan här som har prostatacancer och ber om totalt helande. Vi har människor som har fått uppleva djup nöd där sjukdom har slagit, där familjer håller på att krossas. Och vi ska be för detta och be om läkedom. För att Jesus är din läkare, han är min läkare. Och vi tror att det är precis det som händer i vårt land nu. Jesus upprättar människor. Jesus upprättar den svage. Han bryter den som ingenting är, hans nöd, och så upprättar han personen. Han börjar, som Sebastian sa, från botten till toppen.
Gud vill förvandla vårt land. Och Gud vill förvandla dig här ikväll. Så ska jag be Monica att du leder oss i bön för alla de nu som... Ska vi ta varandras händer så ber vi tillsammans för de som behöver hjälp nu. Varsågod Monica. Och Fader, jag tackar dig att du ser till var och en som har skickat in ett bönämne. Herre, tack att du är gäst i deras hem. Du går till dem, du ser nöden. Du ser nöden hos dem som har ropat om hjälp, Fader. Och du är vår hjälp. Du är vår herde. Du är vår läkare. Jag tackar dig, Fader, att du är närvarande i vart och ett av hemmen. Och du bara möter dem till deras behov. Du bryter sjukdomsmakt. Du bryter ångestens makt. Du bryter bedrövelsens makt, Fader. Nedstämdhet, depression. Herre, jag tackar dig för din makt att bryta. Din makt att lyfta. Din makt att frälsa. Din makt att hela. Och jag tackar dig, Fader, att du är gäst i var och ett av dessa hem. Så att verkligen människorna får se. De som ser just nu får se din kärlek, Fader. Därför att du sände din son att dö på korset. Och på korset bar du våra synder. Du bar Jesus vår sjukdom. Du bar all vår nöd. Du smakade nöden därför att vi skulle få smaka fullständig upprättelse och helande. Och jag tackar i Jesu namn för fullständig hälsa. I Jesu namn. Tack Jesus. Amen. Wow, det här är fantastiskt. Jag har verkligen upplevt kärlekens närvaro i den här studion nu. Och som vi upplever det här så tror jag att du ska uppleva i ditt hem. Vi läser inte upp alla behoven offentligt här. Men du ska veta att vi tar med oss det här vidare också hem i våra böner. Ditt liv betyder någonting för Gud. Och det betyder någonting för oss också. Jag vill verkligen att du ska veta att där du är i ditt hem så är Jesus precis där du är. Sebastian, tack så jättemycket att du kom till den här... samlingen här och det här programmet. Vi tackar Gud för det. Vi ber om Guds beskydd över dig och din familj. Hälsa Isabella. Hälsa den lilla underbara Aliana. Ett år gammal nu snart. Hon har fyllt ett år, va? Ja. Mm. Så har du två andra härliga pojkar. En pojke och en flicka. Ja. Så fantastiska. Kingston. Och så är det Sadie. Så Gud välsignar dig i allt vad du står i. Vad är nästa ställe du ska åka nu? Karmøy, faktiskt. Karmøy? Ja. Norge? Norge. Du brinner för Norge också, eller hur? Gud, besigna Norge. Sebastian har ju en fantastisk predikan om det här med norska motståndsrörelsen och vad som händer då. Som verkligen, om du kan få tag kanske där på YouTube så är det ett enormt budskap. Och jag vet att det norska folket verkligen älskar ditt budskap där. Vi älskar dig, Sebastian. Och Kristi kropp älskar dig och tackar Gud för dig. Mm. Ömsesidigt. Ja, tack. Och det är ju märkligt, liksom, du är halva min ålder, men nu är våra hjärtan bara smält samman. Och vi är så glada att vi får med och stå bakom dig och be för dig. Och jag vet att många människor i Sverige ber för dig. Många här ute säkert som ber för dig också och tackar Gud för dig. Vi ser Jesu kärlek i dina ögon. Och jag har ju sett dig på gamla videos där du inte hade Jesus kärlek i dina ögon. Och hur Gud kan förvandla. För mig är det så stort. Du är ett nytt redskap för Gud i vårt land. Du är inte det enda redskap, men du är ett redskap. Och så vi prisar Gud för ditt liv. Detsamma. Så, men vi ska ju ha tältmöten i Norge också. Så? Ja, vi ska ha tältmöten i Norge. Ja. Vi ska göra mycket, Kalle. Fantastiskt. Jag har börjat. Oh, jag blir trött på att tänka. Nej, det är stor glädje. Alla ni där ute, tack för att ni var med oss här idag. Vi är bara så tacksamma. Man kan ju inte se varandra när man är på tv, men vi vet att ni är där. Och vi har varit en förmån för Monica, mig och Sebastian här, plus Kristen Katarina. Att vara här, tala till dig, uppmuntra dig. Vi är här för att uppliva dig, inte avliva dig. Visst är det skillnad på det, Sebastian? Ja, det är det. Man kan bli det. Så, tack för ikväll. Gud välsigna dig, var du än är, i ditt hem, i din familj. Var vid gott mod, han har övervunnit det onda. Gud välsigna dig. Tack ska du ha.